Ja, och att man får liksom ett perspektiv också, på sig själv. Att man kan liksom se... Eller för mig var det i alla fall så att jag kunde liksom se hela mitt liv lite så här utifrån. Och jag kunde se mina mönster och jag kunde verkligen så här med kärlek observera och iaktta eh, mitt inre barn. Och, och förstå varför jag hade vissa väldigt dysfunktionella eh, beteendemönster. Jag kunde liksom se, ja, men det var, det, de kom härifrån och så blev det så här med tiden. Och då kunde jag liksom någonstans så här, famna om de delarna i mig och känna så här, men okej, okay. det, du vet att det, det blev liksom, jag fick perspektiv på det hela. Och det där är ju också verkligen min erfarenhet. Jag gick ju, jag har ju gått i terapi, jag har ju gått i självhjälpsgrupper, jag har ju gått på retreats, jag har läst böcker. Jag har gjort allt, lite som du också, alltså, verkligen snöa in mig, nörda in mig i liksom självutveckling och Ja men du vet, För jag har alltid känt sen jag var barn att det måste finnas, det, det kan inte vara så här. Men, men i liksom kontakten med, med det, det psykedeliska, att jag verkligen liksom, ja, men det var dels att det turboladdades, hela den här processen, att det var verkligen som att en resa som kanske hade tagit mig 20 år, gjorde jag liksom på, jag vet inte, 8 timmar. Eller vad man ska säga. Alltså det var liksom de här insikterna, de var så stora och starka. Eh, men också att liksom att jag, ja, att jag, det, jag fick verkligen så här tydliga budskap och information eh, också, som jag egentligen kanske hade läst mig till. Men, eh, och, och för att det finns ju jättemycket liksom bra eh, litteratur och det finns saker jag hade liksom, du vet, lyssnat på poddar och så där, men jag hade inte förankrat det i, inombords. Och där kände jag, och det vet jag också att det är många som upplever, verkligen så anekdotiskt, men många som säger att, att liksom att, att det är som att det är någonting som, det är som att universum, att det är som att en fil laddas in i dig. Lite som en sån här data, du laddar in en fil i, från universum med, med liksom kunskap. Och helt plötsligt när du kommer ur det här, då är det liksom, du har en förståelse som du inte hade innan. Och som man inte riktigt kan förklara. Men som är så självklar. Eh, och den håller i sig. Lite som du sa också med din, att det är liksom, du vet att, att även om tiden går så är det fortfarande så här, det är, du, du är en annan, mm, ja, du har en annan förståelse för hur saker och ting hänger ihop och lite så här, ja jag vet inte, med, inte kanske beningen med livet, men du fattar liksom så här varför är vi är här. Eller så var det för mig i alla fall, att de här stora existentiella frågorna som har verkligen plågat, <laughs> plågat mig i många år. Mm. Och så här, vad är poängen liksom? Att, att jag kanske inte fick liksom direkta svar, men jag fick en trygghet i att säga, här, okej, okay. det är så här det ska vara liksom. Allt är okej okay, och...